Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt visa vilka byggfusk och tricks jag använder, kortkommandon och sånt, när jag bygger. För det är någonting som jag får väldigt, väldigt många frågor om. Så jag tänkte att det är lika bra att jag gör en video om det. Och jag brukar försöka svara på frågorna, men ibland så kommer det väldigt många på samma dag. Och då tänker jag att det kan vara bra att ha en sån här video till hands. Så lite alla möjliga fusk och tricks alltså som jag använder kommer vi gå igenom här. Första som är bra att veta, det är att det här rutnätet kan man slå på och av med G-tangenten på tangentbordet. Jag tycker det är väldigt praktiskt att ha rutnätet påslaget när jag ritar ut husets planlösning och sådär, så jag ser hur stora rummen blir och så. Och så man kan räkna om man vill ha lika många rutor åt olika håll och så. Men sen brukar jag slå av det för jag tycker det är lite störande att titta på. Vi ska börja med att kika på fusken. Shift, Ctrl, C öppnar fuskrutan. Och det självklara fusket som jag alltid använder är bb.moveobjects. Och sen kan man skriva on, men man kan skriva bara bb.moveobjects också. Då slår man på moveobjects-fusket. Och det fusket gör att man kan placera saker närmare varann än vad man kan annars. Vi kan ta ett exempel. Vi kan göra så här. Jag slår på rutnätet igen och så stänger jag av fusket. Så, nu är det avstängt. Om jag vill placera en krukväxt här, så kan inte jag ställa den så nära den här fåtöljen. För då blir det en röd ruta som innebär att det är någonting i vägen. Slår jag på Move Objects så kan jag placera det vart jag vill. Och genom att hålla in Alt-knappen kan jag röra grejerna så här i varje ruta. Så att de inte fäster i de här fjärdedelarna på rutorna. Så Alt-knappen är min ständiga följeslagare. Håller jag in Shift så kommer jag skapa kopior. Kan också vara bra att veta. Sådär. bb.moveobjects är alltså det första fusket. Om jag slår bb.ignore gameplay unlocks entitlement, ett väldigt långt fusk, då låser man upp alla dolda, eller inte dolda grejer, men sånt som är karriärbelöningar. Så jag ska se om jag kan hitta någon sån här någonstans. Här har vi en till exempel. Stjärnsökarens originalritningar låses upp vid nivå 4 av astronautkarriären. Så det finns ju en massa sådana objekt som man måste klara av olika karriärmål och sånt för att låsa upp. Men med det här fusket, Ignore Gameplay Unlocks Entitlement, så låser man upp alla de i byggläget som man kan använda dem. Också mycket bra. Och sen det tredje jag brukar använda, det är bb.showHiddenObjects. Det fusket gör, det är att plocka fram alla saker som är del av gameplay men som inte finns i köpläget vanligtvis. Alltså frukter, växter som växer i trädgårdslanden, de här skulpturerna som man kan göra på snickarbänken. Vi har lite sånt som bara är detaljer i miljöerna som EA har gjort, alltså till exempel om man spelar poliskarriären så finns det en massa graffiti på marken och sånt. Sådana grejer låser man upp med det här. Och en som är min favorit, det är om man går in bland väggdekorationerna så kan man hitta... Hallå? Nej, förlåt, det är bland övrigt. Bland övrigt kommer alla såna här saker upp som man kan samla på.
fiskar, ägg, olika tavlor från att äta ute, alla skallar från den utmaningen som pågår nu. Alla samlar objekt helt enkelt hamnar i övrigt bland dekorationer. Och där kan jag verkligen rekommendera det här fusket, eftersom det låser upp en massa fina tavlor som inte finns i köpläget annars. Alltså de här som är såna här utsnitt från stenar och från rymden och sånt. Så att de är väldigt bra att ha. Mer då? Jo, vi kan kolla lite grann på en väldigt vanlig fråga. Och det är hur jag lyfter upp grejer på hyllor. Eller på andra saker för den delen. Det finns ju väldigt många dekorationer som tyvärr inte får plats på hyllor. Fast de rimligtvis borde göra det. Den här kan man ställa på hyllor. Den kan man ställa på hyllor. Den här till exempel. Parfymflaskorna som borde få plats på en hylla. Den gör inte det. Och det här får jag jättemycket frågor om. Det man gör för att lyfta upp saker, det är att hålla dem över marken. Det går inte om de fäster på ett bord eller så här, utan håll dem över backen. Tryck alt 9 på tangentbordet för att lyfta upp. Och sen bara slidar in den så. Nu ser ni att den kommer för långt upp. Då trycker jag alt 0 för att sänka den. Där är väl en lagom höjd. Och så är det bara att placera den. Det är likadant bland växterna. Den här får plats överallt. Men inte den till exempel. Det är jättemånga växter som inte fäster på sådana här hyllplan och sånt. Så det är bara att lyfta upp det med den här tangenten. Så. Det där brukar jag också göra om jag till exempel vill... En detalj som jag gillar att göra i mina byggen, det är att sätta en nallebjörn i barnens sängar. Det tycker jag är väldigt fint. Så. Sådär. Så har vi en nalle i sängen. Mer. Jo, jag brukar förstora saker. Och det är också väldigt praktiskt. Säg att man vill ha en bil här ute på uppfarten framför huset. En pickup. Då har jag som en liten dekorationsbil som jag kan förstora genom att trycka alt å. Och EA känner till att folk gärna använder det här fusket. Så att i den nya expansionen till exempel, Stadsliv, där har de sett till att vissa saker som de vet att vi kommer vilja förstora är bättre renderade än den här, så att det kommer se snyggt ut även när det förstoras upp. För den här till exempel är ju inte så väl detaljerad nu, utan den är ritad för att vara liten, men det funkar ändå. Så att det är ett väldigt bra fusk. Du kan förstora precis vad som helst. Om du känner för det. Mer. Jo, en till som jag brukar få frågor om. Det är hur jag frångår det här rutmönstret på golv. Om man vill skapa mönster på golven till exempel, så kan man trycka Ctrl F för att dela upp det i såna här triangelformade fjärdedelar. Och då kan man bygga lite så här. Också väldigt, väldigt bra att kunna. Så, det är väl de grejer som jag brukar få flest frågor om. Och säg gärna till om det är något mer ni vill veta, så ska jag svara på det också om jag kan. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då!